tulipan och på bemärkelsedan. Eva och Adam har varit tillsammans länge nu. Men är de lyckliga? Men mamma, pirrar det dig när du ser pappa? Små frysta köttbullar, 300 gram. Större frysta köttbullar, 700 gram. Frysta hamburgare, nej de var slut. Amerikansk grönsaksblandning. Annika, vad fan, tröjan, vi skulle ju ha den idag. Skulle vi? Ja, men min är i alla fall i tvätten. Morsan ville tvätta min också, men jag vägrar. Barnet ligger då i mammas mage i 9 månader. Men innan det så måste ägget i mamman kläckas. Nej, befruktas. Och det händer då. Jag och Adam har gjort slut. Va? Vadå? Vem har gjort slut? Jag. Är ni osams? Nej, det är inget. Roxette med sin bla bla bla. Och Nordman med sin bla bla blej. Och så, wow! Adam och Eva med sin We love each other. Tänk om vi blir proffs i samma lag. FC Barcelona. Fast han kom ju inte på matchen. Fan vad dåligt. Vila vid denna källa, vår lilla frukost vi framställa. Mitt vin och ännu skjuten bacon. Luktar gris. Ja. Annika som är skampig av sin mamma. Att de frågar först. Jag är skampig. Stora räkor. Det är klart du ska rösta på New York. Fattar du? USA. Hamburgarnas Linda. Hemland. Landet Linda. Där alla åker skater. Det är precis som vi inte ens känner varann. Om världen är full av brudar. Du sover i samma rum som Adam ju. Vad då? Ni umgås hela dagarna. Va? Vi ska faktiskt inte... Vad fan, det kan ni inte heta. Ni måste heta något som är mer typ... Vi vill heta Chebang. Ah, ja, okej. Okay.